Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det vecka 30 och vi ska fortsätta läsa i Leviticus kapitel 19 och 20. Och det är ganska mycket vi kommer stanna på nästan varje vers i kapitel 19 och kolla på andra referenser, om man kan säga så. Och sen kapitel 20 kommer vi läsa igenom ganska snabbt. Det är mer upprepning egentligen på det vi har läst tidigare. Som sagt, den här läsningen heter Kedoshim och betyder heliga. Och jag tänker vi hoppar in. Jag kommer att läsa och stanna nästan vid varje vers, som sagt. Och kommer väl klippa lite i den här videon. För att jag har ganska mycket material som man behöver sortera i ordning där. Men vi hoppar in. Tredje Mosebok, Leviticus kapitel 19. And Yahweh spoke to Moses, saying, Speak unto all the congregation of the children of Israel, and say unto them, You shall be holy, for I, Yahweh your Elohim, am holy. Så vi stannar där. Vi ska vara heliga. Om vi hoppar till första Petrus kapitel 1. Blessed be the Elohim of the Father of our Lord Yahushua HaMashiach, which according to his abundant mercy has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Yahushua HaMashiach from the dead, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you, who are kept by the power of Elohim through faith until salvation, ready to be revealed in the last time. Och vi har ju pratat lite om who are kept. Vi är, hur säger man? Vi kommer bevaras i honom, Fadern, genom faith, som är inte bara tro att men Jesus har funnits och han har fixat allting, så nu är det bra. Nu behöver jag inte göra någonting. Who are kept through faith, ett vad säger man? Handlingsbaserad tro. Unto salvation. På så sätt får vi frälsningen. Ready to be revealed in the last time. Wherein you greatly rejoice, though now for a season, if need be, you are in heaviness through manifold temptations. That the trials of your faith, being much more precious than of gold that perishes, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Yahushua HaMashiach. Whom having not seen, you love, in whom though now you see him not, yet believing, you rejoice with joy unspeakable and full of glory, receiving the end of your faith, even the salvation of your souls, of which salvation the prophets have inquired and searched diligently, who prophesied of the grace that should come unto you, searching what manner of time the Spirit of Christ, which was in them, did signify, when it testified beforehand the suffering of Christ and the glory that should follow. Så profeterna har pratat om det här. Unto whom it was revealed that not unto themselves, but unto us they did minister the things
which are now reported unto you by them that have preached the gospel unto you with the Holy Ghost, Ruach HaKodesh, sent down from heaven, which things the angels desired to look into. Wherefore gird up your loins of your mind, be sober, and hope to the end for the grace that is to be brought unto you at the revelation of Yahusha HaMashiach. Det här fastnar för mig ibland. Be sober. Vad innebär det? Jag lämnar där. Man pratar aldrig om sånt här. Man definierar inte vad det innebär. As obedient children, not fashioning yourself according to the former lusts in your ignorance, but as he which has called you is holy, so be you holy in all manner of conversation. Och hur är vi heliga? Because it is written, be you holy, for I am holy. Det var det vi läste. And if you call on the Father who without respect of persons, du är inte längre jude eller grek, judged according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear. For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things as silver and gold from your vain conversations received by traditions from your fathers. Inte pratar han om Toran. Utan han måste prata om vain conversations och traditions from your fathers. Som inte var Torah. Utan kanske såg ut att vara Torah. Eller såg ut att vara baserat på det. But with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot, who verily was foreordained before the foundations of the world, but was manifest in these last times for you, who by him do believe in Elohim that raised him up from the dead, and gave him glory, that your faith and hope might be in Elohim, seeing you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren. See that you love one another with a pure heart fervently. Seeing you have purified your souls in obeying the truth through the Spirit. Och hur ser det här ut? Vad är sanningen? Vi vet ju vad sanningen är. Hans Torah, hans instruktioner är sanningen. Obeying the truth. I ande. Och det talar ju Bibeln om att han vill ha sanna tillbedjare i sanning och ande. Jesaja 35. And an highway shall be there, and the way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those, the wayfaring men, though fools shall not err therein. No lion shall be there, and no ravenous beast shall go up thereon. It shall not be found there, but the redeemed shall walk there. And the ransomed of Yahweh shall return, and come to Zion with songs and everlasting joy upon their heads. They shall obtain joy and gladness, and sorrow and sighing shall flee away. Har vi sett det här manifesteras än? Jag tror inte det. Jag tänker på nya Jerusalem. Psalm 119, vers 1-10. För övrigt, Psalm 119. Läs den.
Blessed are the undefiled in the way. Vilken väg är det? Who walk in the law, the Torah of Yahweh. Blessed are they that keep his testimonies and that seek him with the whole heart. They also do no iniquity. They walk in his ways. Så när vi vandrar i hans väg, då gör vi inte såklart lagövertramp, synd. Välsignad är den rena på vägen som vandrar i Herrens lag. Och det här är David som skriver, en man av faderns hjärta. Jag tänker att det här kan ju inte, är det här borta med också, som mycket annat av lagen, som kyrkan vill säga. Men det gäller inte längre. Då kan man ju fundera på, gäller inte det här heller längre? You has commanded us to keep your precepts diligently. Oh, that my ways were directed to keep your statutes. Om ändå mina vägar kunde vara riktade att göra dina stadgar. Then shall I not be ashamed, when I have respect unto all your commandments. Hur är det med det fjärde kommandot? Respekteras det? Är det många som har respekt för det? I will praise you with uprightness of heart. Then I shall have learned your righteous judgment. I will keep your statutes. Oh, forsake me not utterly. Wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto according to your word. Alltså kan det bli enklare? Följ det här, följ Toran. With my whole heart have I sought you. Oh, let me not wander from your commandments. Ja. Som sagt, läs psalm 119 och fundera på om Toran verkligen är done away with. Vi fortsätter läsa i Matteus 7. Vad är det vi läser om? Vi har stannat på vers 2 här, att vi ska vara heliga. Matteus 7. Enter by the narrow gate, for the gate is wide and the way is easy that leads to destruction, and those who enter it are many. Många kommer gå på den breda vägen. De flesta egentligen. For the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and those who find it are few. Och jag tänker på hur många bekänner sig som kristna i världen. Majoriteten av den största religionen tror jag är kristendom. Så majoriteten av världen bekänner sig till Jesus. Men så säger man det här, att de flesta kommer inte komma in. Så ja, fundera på det. Andra Esdras. Esdras är ju en apokryf som har plockades bort på 1800-talet. Vi har ju några apokryfer kvar i svenska bibeln, men det här har vi inte kvar där. Underbar bok. Ska se vilka verser det var. Kapitel 7. When I had finished speaking these words, the angel who had been sent to me on the former nights was sent to me again, and he said to me, Rise, Ezra, and listen to the words that I have come to speak to you. I said, Speak, my lord. And he said to me, There is a sea set in a wide expanse, so that it is broad and vast, but it has an entrance set in a narrow place, so that it is like a river. If anyone then wishes to reach the sea, to look at it or to navigate it, how can he come to the broad part unless he passes through the narrow part? Another example, there is a city built and set on a plain, and it is full of good things, but the entrance to it is narrow and set in a
precipious place, so that there is fire on the right hand and deep water on the left. And there is only one path lying between them, that is between the fire and the water, so that only one man can walk upon that path. If now that city is given to a man for an inheritance, how will their heirs receive his inheritance unless he passes through the danger set before him? I said, he cannot, Lord. And he said to me, so also is Israel's portions. Israel är folket som följer fadern. For I made the world for their sake, and when Adam transgressed my statutes, what had been made was judged. And so the entrance of this world were made narrow and sorrowful and toilsome. They are few and evil, full of dangers and involved in great hardship. But the entrance of the greater world are broad and safe, and really yield the fruits of immortality. Therefore, unless the living pass through the difficult and vain experiences, they can never receive those things that have been reserved for them. Alltså, var helig. Vi ska se om vi hade fler. Ska se vad det här handlar om då. Ja. Vi läser den också. Matteus 13. Listen to the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away that what has been sown in his heart. This is the one sown with seed besides the road. The one sown with seeds on the rocky place, this is the one that hears the words and immediately receives it with joy, yet has no firm root in himself, but is only temporary. And when affliction and persecution occurs because of the word, immediately he falls away. And the one sown with seeds among the thorns, this is the one who hears the word and anxiety ja, jag har svårt att säga det ordet. Anxiety of the world and the deceitfulness of wealth choke the word and it becomes unfruitful. Ja, och fundera på det, alltså rikedomar och deceitfulness, bedrägerier och välfärd och så vidare. Choke. Svenska översättningar är svårt att hitta. Ni känner igen den här liknelsen också. Ordet får inte luft och blir ofruktsamt. Ordet blir ofruktsamt på grund av världens rikedom. Och det här, jag tror att det här känns som att om jag tänker på Sverige överlag, eller västvärlden. Vi har det så gott ställt, vi har det så bra med alla möjliga system och saker som bara öses över oss. Så fort man kommer in i den här världen, så fort du får ett barn, så ska den in i alla system direkt. För det är så bra, de här systemen. Och det är ju alltid så. Det kan ju vara, vissa saker är bra, men vi talar aldrig om att någonting är dåligt med sådana här saker. Ordet talar om att världens rikedomar och sånt är dåligt. Vart är de då? Kan vi identifiera det? För när vi går in i sådana saker så blir ordet ofruktsamt. Ja, det här skulle man kunna stanna och prata om hur mycket som helst.
För jag tror att mycket av det som sker vi tar den här nationen, Sverige bara, så beror det på att vi vill vara kvar i såna här saker. Kyrkan talar inte om att någonting är dåligt. Och det finns bra saker med samhällssystemen, men låt oss också tala om det dåliga med det. Ja, vi får hoppa vidare. But the one sown with seeds on the good soil, this is the one who hears the word and understands it, who indeed bears fruit and produces some 100, some 60, some 30 times as much. Och hur bär vi frukt? Genom att vara ett träd planterat vid vatten, som psalm 1 säger. Meditera på hans Torah, hans lag, hans ord. Ja, precis. Psalm 1. Vi kan läsa den. Blessed is the person who does not walk in the counsel of the wicked, nor stands in the path of sinners, nor sit in the seat of scoffers, eller scornful. But his delight is in the law of Yahweh, Torah, and in his law he meditates day and night. He will be like a tree planted by the streams of water, which yields its fruits in its seasons. And its leaves does not wither, and in whatever he does he prosper. Galaterbrevet 5. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such thing there is no law. Så be holy. Vi hoppar vidare till nästa vers, 3. You shall fear every man his mother and his father. Alltså hedra din far och din mor. And keep my Sabbaths. Mycket viktigt också. I am Yahweh your Elohim. Jag menar, ska vi hedra vår far och vår mor? Eller är det också borta med i Nya Testamentet? För här står det också att vi ska hålla hans sabbat. Turn you not unto idols, nor make to yourself molten Elohims. I am Yahweh your Elohim. Och vi kan kika på Sirak. Det är en apokryf också. Finns med i Bibel 2000. Som heter Jesus Syraks vishet. Kapitel 3. Listen to me, your father, O children, and act according, that you may be kept in safety. For Yahweh honored the father above the children, and he confirmed the right of the mother over her sons. Whoever honors his father atones for sins, and whoever glorifies his mother is like one who lays up treasures. Whoever honors his father will be gladness by his own children. Will be gladdened by his own children, and when he prays, he will be heard. Whoever glorifies his father will have long life, and whoever obeys Yahweh will refresh his mother. He will serve his parents as his masters. Honor your father by word and deed, that a blessing from him may come upon you. For a father's blessing strengthens the house of the children, but the mother's curse uproots their foundations. Do not glorify yourself by dishonoring your father, for your father's dishonor is no glory to you. For a man's glory comes from honoring his father, and it is a disgrace for children to not respect their mother. O son, help your father in his old age, and do not grieve him as long as he lives. Even if he is lacking in understanding, show forbearance. In all your strength, do not despise him.
For kindness to a father will not be forgotten, and against your sins it will be credited to you. In the day of your affliction it will be remembered in your favor. As frosts in fair weather, your sins will melt away. Whoever forsakes his father is like a blasphemer, and whoever angers his mother is cursed by Yahweh. Så hedra vår far och mor. Och alla har ju haft olika upbringings, såklart. Men ordet säger så här. Alla har haft otroligt olika situationer med sina föräldrar och har väldigt svårt för att göra det här. Men ordet säger så här. Hedra din far och din mor. För vi ska ju älska, om man har haft en väldigt svår tid med dem, så vi ska ju älska vår fiende, står det också. Alltså, och vi ska ju ändå lägga ner våra liv. Alltså, jag tänker att våran bitterhet eller vad som helst får inte ta över det. Alltså, lev ut det här. För om vi ska älska våra fiender, det exemplet, det är ju liksom ja, men det är inte rättfärdigt, eller det är inte rättvist. Men vi lever bara en kort stund här, så tänker jag. Och liksom, får du lite svårt. Jesus hade det rätt svårt också. Och han dog för oss medan vi var syndare, står det. Så kan inte vi då ställa upp i en lite mindre svår omständighet? Jag vill inte göra någon ledsen och arg, utan uppmuntra att förlåt för saker och ting och tala väl om din far och din mor. Ja, hade vi något mer vi skulle läsa där? Andra Mosebok. You yourselves. För nu är vi inne på nästa då. Turn not unto idols, nor make yourself molten Elohims. Och det här med idoler kan ju vara lite svårt ibland. Men vi böjer oss ju inte ner för en träpåle eller en guldstaty. Så det är ingen fara. Vi behöver inte ens reflektera över det här. Vi är inte ens i närheten av att bryta det. Men jag skulle vilja säga att det här innefattar att följa världens stadgar egentligen. Andra Mosebok. You yourself have seen what I did to the Egyptians, and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself. Now then, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be my own possession among all the peoples, for all the earth is mine, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words that you shall speak to the sons of Israel. 5 Mosebok 7. For you are a holy people to Yahweh your Elohim. Yahweh your Elohim has chosen you to be a people for his personal possession out of the people who are on the faces of the earth. Jag funderar på om jag blandat ihop de här. Vi kanske skulle läsa de här tidigare. Yahweh did not make you his beloved, nor chose you because you were great in number than any of the people, since you were the fewest of the people, but because Yahweh loved you and kept the oath which he swore to your forefather. Yahweh brought you out by a mighty hand and redeemed you from the house of slavery, from the hand of Pharaoh, king of Egypt. Now therefore, that Yahweh your Elohim, he is Elohim, the faithful Elohim, who keeps his covenant and his faithfulness to 1,000 generations for those who love him and keep his commandments.
ja, vi läser den här sista med då. 5 Mosebok 14. For you are a holy people to Yahweh your Elohim, and Yahweh has chosen you to be a people for his personal possession out of all the people who are on the face of the earth. You shall not eat any detestable things. Ja. Vi skulle vara heliga. Om vi kollar på idol här då. Turn you not onto idols. Och ordet idolatry, vad står det för? The worship of false gods. Tillbedjan av falska gudar. Och ja, men vi tillber ju inte någon annan gud, kanske man säger. Vi tillhör ju Jesus. Men vi gör ändå som alla gör i Sverige. Vi äter likadant, vi firar samma sak. Vi gör precis likadant. Säger de det här så gör vi det. Så idolatry betyder worship of falska gudar och of the formal sacrificial feasts held in honor of false gods. Så tidigare högtider som man har hållit till falska gudar. Och jag tänker på julafton, påsk, de här högtiderna som kyrkan håller, den kristna håller och vägrar släppa. Och man säger då att ja, men vi gör det för Messias, för Jesus. Såklart att man säger så. Han har inte bett oss att göra det på det sättet. Han har inte godkänt det. Men vi väljer att göra det på det här sättet. Så det är någonting bra. Och alla andra gör det också. Visserligen inte till Jesus. Men man gör precis samma sak. Man lyder, man följer, man böjer sig ner för samhällets stadgar och statyer. Och ja, jag hade någonting mer som försvann. Och det är ingen som tvingar oss att följa jul eller följa påsk, men alla gör det. Alla gör det jätteslaviskt, skulle man kunna säga. Det är ingen som tvingar dig att bryta sabbat. Men man gör det frivilligt. Det godtas. Ja, vi kan läsa fram till vers 10 här, så ska jag pausa lite och förbereda. Vi fortsätter vers 5. And if you offer a sacrifice of peace offering unto Yahweh, you shall offer it at your own will. It shall be eaten the same day you offer it, and on the morrow. And if something remains until the third day, it shall be burned in the fire. And if it be eaten at all on the third day, it is abominable. It shall not be accepted. Therefore, everyone that eats it shall bear his iniquity, because he has profaned the hallowed things of Yahweh, and that soul shall be cut off from among his people. Vad är det talas om här egentligen? Vi vet ju, om vi kollar på de fysiska offren som skulle frambäras. Om man inte gjorde det på det sättet och slarvade med det egentligen. För det skulle ätas samma dag här. Men om man lät det ligga kvar i 3 dagar, så fick man inte äta det. Och jag kommer inte ihåg, jag tror vi har läst också att man skulle slakta det och komma med det till templet då, eller tabernaklet. Så att man verkligen gjorde det, så att man inte
slarva också. Och det här, man kan ju tolka det på väldigt många olika sätt. Är det inte, får man inte äta mat som är, vad ska man säga då, 3 dagar gammalt? Vi köper ju mat i affärerna som är slaktat och fryst och kan vara betydligt äldre än 3 dagar. Är det fel? Är det där det talas om? Nu, vi har ju annan teknik nu, vi kan frysa. Det hade man inte förr. Är det det som är? Man kunde säkert bevara mat längre än 3 dagar också. Så vad gör man med en sån här sak? Ska man bara, men det här gäller inte längre. För att vi har bättre teknik nu. Och jag kan komma på flera saker som då inte skulle gälla för att vi har bättre teknik. Men när vi har ett ord och ordet säger att saker är en stadga för evigt, då har jag har lite svårt att, det kanske är personligt bara, jag har lite svårt att bara, nej men det gäller inte längre. Den här eviga stadgan, det här ordet som ska vara levande, ja men det här är borta med liksom, det funkar inte längre. Sen kan man också tänka på, jag menar, vi ska äta hans ord, vi ska äta Messias också. Precis, för han är ju ordet. Och vad innebär det? För här är det i kontexten av att man kommer med ett offer. Och jag bara tänker, det kanske är slarvigt eller fel. Om man kommer med ett offer till fadern men inte fullföljer det. Väntar 3 dagar eller kommer efter 3 dagar och gör det liksom. Att man inte gör det direkt. Om man lovar någonting till exempel, så vänta inte med det. För att om man kommer sen för sent då har man profaned the hallowed thing of Yahweh. För på något sätt så har han satt upp ett öppet fönster. När du gör det här, då har du ett öppet fönster, men fullfölj det då. Kanske. Vi fortsätter. Vers 9. And when you reap the harvest of your land, you shall not wholly reap the corners of your field, neither shall you gather the gleanings of your harvest. And you shall not glean your vineyard, neither shall you gather every grape of your vineyard. You shall leave them for the poor and stranger. I am Yahweh your Elohim. Och alla, vi lever ju inte så här allihop längre, att vi har en stora fält med spannmål, vete, allt möjligt, odlingsbart, vingårdar och så vidare. Så vad är det talas om egentligen? Vi kan läsa Proverbs 19, Ordspråksboken. He who is kind to the poor lends to Yahweh, and he will repay him for his deed. Sirak, Jesus Syraks vishet igen. Kapitel 4. My son, deprive not the poor of his living, and do not keep needy eyes waiting. Do not grieve the one who is hungry, nor anger a man in want. Do not add to the troubles of any angry man, nor delay your gift to a beggar. Do not reject an afflicted suppliant, nor turn your face away from the poor.
Do not avert your eye from the needy, nor give a man occasion to curse you, for if in bitterness of soul he calls down a curse upon you, his creator will hear his prayer. Make yourself beloved in the congregation, bow your head low to a great man, incline your ear to the poor, and answer him peaceably and gently. Deliver him who is wronged from the hand of the wrongdoer, and do not be faint-hearted in judging a case. Be like a father to orphans, and instead of a husband to their mother. You will then be like a son of the Most High, and he will love you more than does your mother. Ja. Någonting som jag tänkte på. Det här, make yourself beloved in the congregation, bow your head low to a great man. Jag tänker på många sätt det kan gå fel då. Fariseerna såg upp till man vart bias partial. Att man kom det någon fattig så brydde man sig inte om, men man hänvisar en rik man till en fin plats liksom. Och man ska ju inte förakta en rik man, men man ska vara rättvis. Ja, vi fortsätter Sirak 29. He that sows mercy will lend to his neighbor, and he that strengthens him with his hand keeps the commandments. Lend to your neighbor in the time of need, and in turn repay your neighbor promptly. Confirm your word and keep faith with him, and on every occasion you will find that what you need, many persons regard a loan as a windfall and cause trouble to those who help them. A man will kiss another hands until he gets a loan, and will lower his voice in speaking of his neighbor's money. But at the time of repayment he will delay, and will pay in words of unconcern, and will find fault with the time. If a lender exert pressure, he will hardly get back half, and will regard that as a windfall. If he does not, the borrower has robbed him of his money, and he has needlessly made him his enemy. He will repay him with curses and reproaches, and instead of glory he will repay him with dishonor. Because of such wickedness, therefore many have refused to lend. They have been afraid of being defrauded needlessly. Nevertheless, be patient with a man in humble circumstance, and do not make him wait for your alms. Help a poor man for the commandment's sake, and because of his need, do not send him away empty. Lose your silver for the sake of a brother or a friend, and do not let it rust under a stone and be lost. Lay up your treasures according to the commandments of the Most High, and it will profit you more than gold. Store up almsgivings in your treasury, and it will rescue you from all affliction. More than a mighty shield, and more than a heavy spear, it will fight on your behalf against your enemy. Ja, vi hoppar tillbaka lite. Där vi läste första, att du inte skulle skörda allting på din åker, och att du skulle lämna det till en fattige. Och ja, vad är det talas om egentligen? Var inte girig egentligen, att man försök att inte, alltså roffa inte åt dig allting, eller att men jag förtjänar allt det här, utan ja, ta det som är ditt, men ge också.
Jag tror ni förstår. Ni ser bilden, vad som talas om. Och det vi läste precis här kommer vi också komma in på hur man ska ja, vi får se när vi kommer dit, om jag hoppar tillbaka här igen. Vers 11 då. You shall not steal, neither deal falsely, neither lie to one another. Så inte stjäla, inte ljuga eller agera falskt. Sirak, återigen kapitel 7. Do not devise a lie against your brother, nor do the like to a friend. Refuse to utter any lie, for the habit of lying serves no good. Ja. Vers 12. And you shall not swear by my name falsely, neither shall you profane the name of your Elohim. I am Yahuwah. Och det här kan man ju prata om ganska mycket. Vad innebär det här? För att det här är ju ett av de 10 buden också. Att inte använda hans namn in vain. Och en del, men man får inte säga herregud till exempel. Eller man får inte ha några sådana uttryck. Och ja, jag säger inte varken att det är fel eller inte. Man kan ju använda liksom, vi kanske inte använder det, kyrkan, de kristna kanske inte använder det liksom att, men jag svär vid Gud om det här eller det här eller det här. Jag tror inte jag tror det är också kulturellt annorlunda hur man nämner Gud flera gånger. Nej men, Gud. Var det så liksom? Nej men hände det liksom? Och det kanske, det kan vara slarvigt kanske att liksom nämna Gud hela tiden i vain conversations egentligen. Man pratar om någon händelse liksom. Nej men herregud, hände det liksom så här. Ja. Ja. Man kan ju ge honom dåligt rykte egentligen. Man använder kanske Gud hela tiden. Alltså man benämner honom i onödiga saker egentligen. Vers 13. You shall not defraud your neighbor, neither rob him. The wages of him that is hired shall not abide with you all night until the morning. Och återigen, vi har ju inte, majoriteten av oss har ju inte anställda, vad ska man säga. Det ser ju inte ut så här att är man skyldig någon eller är det någon som har jobbat för en som ska ha betalt, vänta inte med det. Och jag tänker det knyter också ihop lite med det här som med offret, att du inte fick äta det efter 3 dagar. Att det här med vänta inte, har du lovat någonting så gör det. Alltså var inte
Ja, men attityden mot din nästa ska inte vara liksom att du ska bråka med den eller ja, och det var väl lite det jag tänkte på när vi läste Sirak där också. Se om jag hittar det igen. Ja. Ja, men just det här som jag sa då, att håll inte inne med någonting som någon har rätt till. Betala det direkt liksom. Stå för dina ord egentligen. Vers 14. You shall not cause the deaf nor put you shall not curse the deaf nor put a stumbling block before the blind, but shall fear your Elohim. I am Yahweh. Vi ska inte förbanna den döve och inte sätta ut hinder för den blinde. Och det är så här, är det i kontexten av, vad säger man, fysisk kontext? Säga någonting elakt om den döve som ändå inte hör dig. Sätta upp ett hinder för den blinde. Då är man ju inte snäll. Då är det ju någonting i hjärtat liksom. Om man vill göra någonting sånt. Men jag tänker också hur vi själva inte kan höra anden eller höra ordet. Bli inte arg på de som inte hör. Ha patience. Och sätt inte upp, jag vet inte hur det här tar sig uttryck för den blinde, den som inte ser. Sätt inte upp hinder. Ja, men så här, ja, men jag ser det här i Toran. Jag förstår det här liksom. De andra som inte ser det här, de ja. Jag kanske är otydlig vad jag menar. Jag tror ni förstår vad det talas om också, inte bara i den fysiska kontexten. Nu ska vi se här. Jag blandar ihop mina verser här som jag har så mycket så att jag har svårt att hålla ordning på det idag. Ursäkta. Precis. Vi kan hoppa tillbaka till den här då. Det här med att inte svära. Do not swear by my name falsely. Då skulle vi läsa den här, hade jag tänkt. Jesaja 52. Awake, put on your strength, O Zion. Put on your beautiful garments, O Jerusalem, this holy city. For henceforth there shall no more come into you the uncircumcised and the unclean. Shake yourself from the dust, arise and sit down, O Jerusalem. Loose yourself from the bands of your neck, O captive daughter of Zion. Thus says Yahweh, you have sold yourself for naught, and you shall be redeemed without money. For thus says Yahweh Elohim, my people went down aforetime into Egypt to sojourn there, and the Assyrian oppressed them without cause. Now therefore what I have here, says Yahweh, that my people is taken away for naught, that they rule over them, that they that rule over them make them to howl, says Yahweh
and my name continually every day is blasphemed. Therefore my people shall know my name, therefore they shall know in the day that I am he that does speak. Behold, it is I. Och hans namn är blasphemed på grund av där hans folk befinner sig i splittring ute bland nationerna. Ursäkta om det blir lite rörigt den här gången. Vi kan läsa 5:e Mosebok 24 här också. At this day you shall give him his hire. Det här pratas då om det här att inte vänta med att betala det som någon har rätt till. At this day you shall give him his hire, neither shall the sun go down upon it, for he is poor, and setteth his heart upon it, lest he cry against you unto Yahweh, and it be sin unto you. Och jag tänker på många orättfärdigheter, orättvisor som begås i samhället också egentligen. Och liksom hur folk, hur instanser kan agera mot människor. Just det här att om man sitter bakom, jag vill inte ge några konkreta exempel så att då blir det lite flummigt kanske när jag försöker förklara, men man sitter bakom någon form av position eller och bara agerar utifrån sin roll man har. Men situationen blir så här att man inte ger det som personen har rätt till. Och det här kan ske då med alla våra fina system och regelverk och allt möjligt vi har i samhället här. Ja, vers 14 här. Du ska inte curse the deaf, nor put a stumbling block before the blind. Andra Esdras, kapitel 2. Guard the rights of the widow, secure injustice for the fatherless, give to the needy, defend the orphan, clothe the naked, care for the injured and the weak, do not ridicule a lame man, protect the maimed, and let the blind man have a vision of my splendor. Protect the old and the young within your walls. When you find any who are dead, commit them to the grave and mark it, and I will give you the first place in my resurrection. Så bara återigen attityden mot olika typer av människor i olika situationer. Vers 15. You shall do no unrighteousness in judgment. You shall not respect the person of the poor, nor honor the person of the mighty. But in righteousness shall you judge your neighbor. Och som jag sa tidigare så läste vi ju om att man skulle böja sig för en mäktig man eller en rik man. Men av rätt anledning egentligen. Och man kan ju se fel stegen då fariseerna gjorde utifrån vissa verser liksom. Men det ordet säger så här, vi borde ju agera så här, men ofta så är det ju också sen tydligt att man inte ska göra så som de ändå har gjort det. Vi kan läsa Jesaja 11,
Then a short will spring from the stem of Jesse, then a shoot will spring from the stem of Jesse, and the branch from his root will bear fruit. The spirit of Yahweh will rest on him, the spirit of wisdom and understanding, the spirit of counsel and strength, the spirit of knowledge and the fear of Elohim, fear of Yahweh. And he will delight in the fear of Yahweh, and he will judge by what his eyes see, jag som slarvläser. And he will not judge by what his eyes see, nor make decisions by what his ear hear. But with righteousness he will judge the poor, and decide with fairness for the humble of the earth. And he will strike the earth with the rod of his mouth, and with the breath of his lips he will slay the wicked. Also righteousness will be the belt around his hips, and faithfulness the belt around his waist. Så talar om Messias. Första Samuelboken 16. When they entered, he looked at Eliab and thought, surely Yahweh's anointed is standing before him. But Yahweh said to Samuel, do not look at his appearance or at the height of his stature, because I have rejected him, for Elohim does not see as a man sees, since man looks at the outward appearance, but Yahweh looks at the heart. Matteus 23. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you tithe mint and dill and cumin, and have neglected the weightier provisions of the law, justice and mercy and faithfulness. But these are the things you should have done without neglecting the other. You blind guides, who straight out the gnat and swallow a camel. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you clean the outside of your cup and of the dish, but inside they are full of robbery and self-indulgence. You blind Pharisee, first clean the inside of the cup and of the dish, so that the outside of it may also be clean. Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like whitewashed tombs, which on the outside appears beautiful, but inside they are full of dead men's bones and all uncleanness. Så vi pausar lite där, så ska vi fortsätta med vers 16 och framåt. Vers 16. You shall not go up and down as a talebearer among your people. Talebearer är en som kommer med gossip. Vad heter det på svenska? Rykten. Neither shall you stand against the blood of your neighbor. I am Yahweh. Så som sagt, en talebearer är någon som kommer och har du hört det här? Hörde du det här om den här personen liksom? Vi läser Proverbs 6. There are 6 things which Yahweh hates, 7 things, 7 which are an abomination to you: haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that make haste to run to evil, a false witness who breath out lies, and a man who sows discord among brothers. Så det här, men hörde du vad den här gjorde? Eller har du sett den här? Eller exposing, som det är fullt av på internet. Exposing den här hit och dit.
Men man ska ju tillrättavisa varandra också. Vi kommer till den. Sirach 28. Curse the whisperer and deceiver, for he has destroyed many who were at peace. Slander has shaken many and scattered them from nation to nation, and destroyed strong cities, and overturned the houses of great men. Slander has driven away courageous women, and deprived them of the fruit of their toil. Whoever pays heed to slander will not find rest, nor will he settle down in peace. The blow of a whip rises a wealth, but the blow of the tongue crushes the bones. Many have fallen by the edge of the sword, but not so many as have fallen because of the tongue. Happy is the man who is protected from it, who has not been exposed to its anger, who has not borne its yoke, and has not been bound with its feathers. For its yoke is an yoke of iron, and its fetters are fetters of bronze. Its death is an evil death, and Hades is preferable to it. It will not be master over the godly, and they will not be burned in its flame. Those who forsake Yahweh will fall into his power. It will burn among them and will not be put out. It will be sent out against them like a lion, like a leopard. It will mangle them. See that you fence in your property with thorns. Lock up your silver and gold. Inte riktigt silver och guld, utan vad som är silver och guld. Vad är våra rikedomar? Make balance and scales for your words, and make a door and a bolt for your mouth. Beware lest you err with your tongue, lest you fall before him who lies in wait. Vi fortsätter med vers 17. You shall not hate your brother in your heart. You shall in any wise rebuke your neighbor and not suffer sin upon him. Så här har vi ju Messias kom ju för att skärpa buden. Att om du hatar din broder i hjärtat så har du det likställt med mord. Och här har vi du ska inte hata din broder i hjärtat. Men you shall in any wise rebuke your neighbor, din nästa. Du ska tillrättavisa din nästa ändå. And not suffer sin upon him. För om du inte gör det så är du delaktig till att synd drabbar personen. Så att liksom man kommer inte undan med att inte behöva. Man kan inte vara konflikträdd som vi är i den här nationen. Att man ingen tillrättavisning sker. Allt är välsignelse. Jaha, men du går åt det här hållet, men jag välsignar det. Jaha, men du går åt det här hållet. Ja, men den heliga ande leder väl så att vi välsignar väl det. Proverbs 9. Reprove not a scorner, lest he hates you. Rebuke a wise man, and he will love you. Och det är ju det. Alltså, om någon kommer med tillrättavisning, det är ju kärlek. Om det är tillrättavisning, inte anklagelse. Du gör fel, eller det är så här. Du tänker galet. Ja, man kom med tillrättavisning. Rebuke a wise man and he will love you. Give instructions to a wise man and he will be yet wiser. Teach a just man and he will increase in learning. Viktiga ord. Jätteviktiga ord. Det här kan ju också vara det här lär ju vara
missionsaspekt. The fear of Yahweh is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. The fear of Yahweh is the beginning of wisdom. Och det här tycker jag saknas för att men det här behövs ju inte för Jesus har ju tagit bort allting och fixat allting och nu kan vi tro på honom men vi lever som alla andra. Och det bygger ju inte på någon form av fear. Och då vill man ju svartmåla det ordet som att nej men då, man ska inte ha en osund fruktan. Och nej, det är ingen som talar om det. Men det är ju, man vill ju förvanska Herrens ord. Men ordet säger the fear of Yahweh is the beginning of wisdom. Andra Timoteusbrevet. And the servant of Yahweh must not strive, but be gentle unto all men, apt to teach, patient. Men man ska lära. Man ska inte liksom men jag vill inte ställa till med bråk eller det här går ju stick i stäv med vad alla andra säger. Så jag säger ingenting. Men man ska ju inte liksom du gör fel. Ja, och för det är ingen som kommer lära sig på det. Då vill man ju inte lära sig. In meekness instructing those that oppose themselves. If Elohim peradventure will give them repentance to the acknowledge of the truth, and that they may recover themselves out of the snares of the devil who are taken captive by him at his will. Paulus ord alltså, skarpa ord. Lär människor vad? Inte Toran. Jo, Paulus är för Toran. Faderns ord. In meekness instruct those that oppose themselves. Så att Gud kanske ympar in dem igen. And that they may recover themselves out of the snares of the devil. För det är det som är då. Om man är mot Toran. Då har djävulen personen i sina snaror. Paulus säger så. Nu ska vi se vart vi var. Det var det. Och just det här med att vi ska tillrättavisa för annars så är vi medskyldiga egentligen om vi inte säger någonting. Om vi ser någonting, fel begås, synd begås och vi inte säger någonting, då är vi medskyldiga. Och också jag har en liten notis om i andra Samuel-boken så talas det om Absalom, en person som jag tror hans syster blir våldtagen av hans bror eller Abnom. Och Absalom säger ingenting om det här. Han tillrättavisar inte det som skedde. Och under år så väcks hans ilska egentligen. Och det slutar med att han mördar den här personen då som våldtog systern där. Så istället för att gå till rätta vid läget där så fick bitterhet och allt möjligt växa till sig och så slutar det med mord istället. Så det är inte bara, det är ju uppmaning, faderns ord. Så här ska ni hantera situationer för att det ska gå er väl. Ni kommer inte undan liksom. Alltså ni kan inte gömma er från svåra saker. Om man tycker det. Men jag vill inte ställa till. Jag är konflikträdd liksom. Men också då som Paulus säger med patience. Vad heter det på svenska? Tålamod. Och
inte bli arg i undervisning. Vers 17. You shall not hate your brother in your heart. Förlåt, det var den vi läste. Vers 18. You shall not avenge nor bear any grudge against the children of your people, but you shall love your neighbor as yourself. I am Yahweh. Känner vi igen den här versen? Messias nämner den. Se om vi har Matteus 22. Then one of them, which was a lawyer, asked him a question, tempting him, and saying, Master, which is the greatest commandment in the law? Tänk om man skulle få den frågan själv. Eller liknande typ av frågor. Yahusha said unto him, You shall love your Lord Yahweh, your Elohim, with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest and great commandment. And the second is like unto it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the laws and the prophets. Så när Messias talar om de största buden så är det ju ingen nytt bud, utan han går ju självklart tillbaka till ordet. Han går ju tillbaka till det gamla. Och han säger ju inte att det är det här som gäller nu. Refererar tillbaka till den här. Du ska älska fadern. Och du ska älska din nästa. Men sen kommer jag ta bort det här. Efter det jag gör på korset sen. Då gäller inte det här längre. Han säger ju inte det. Utan det är ju det här som gäller. Och på de här två buden då så hänger de andra. De lyder under de här två buden. För alla andra bud egentligen kan knytas till att man tar bud 1-4 i de 10 buden. Det handlar om att älska Gud. Du ska inte ha någon annan Gud än mig. Och så vidare. Och du ska hedra. Kom ihåg. Följ. Stå upp för min sabbat. Det är att älska fadern. Och de andra bud 5-10 då egentligen. De andra 6 buden är att älska andra. Och så vidare och så vidare. Så jag ska se om jag kan få fram en bild på det där. Så sista versen där. On these two commandments hang all the law and the prophets. Så om vi kikar på den här bilden. Så kanske lite svårt att se. You shall love your Lord. You shall love Yahweh your Elohim with all your heart and with all your soul and with all your might. Så har vi de här 4. Och you shall love your neighbor as yourself. Så här har vi de 10 buden. 1, 2, 3, 4. You shall have no other Elohims before me. You shall not make unto you any graven image. You shall not take the name of Yahweh your Elohim in vain. Remember the Sabbath day to keep it holy. Och så vidare så har vi andra bud. Honor your father and your mother. Det är att älska någon annan. You shall not kill. You shall not commit adultery. You shall not steal. Det här är att bry sig om andra. You shall not bear false witness. You shall not covet. Och så vidare, så vidare. Så, ja. Var det något mer på det där? Vi ska se. You shall not bear any grudge against the children of your people. Jag har den här boken,
Testament of Gad, det finns ju de 12 patriarkerna då, de 12 bröderna det finns egna skrifter som de har. Och det här är Gad. Vi läser från kapitel 6. Now my children, I exhort each of you love his brother, drive hatred out of your hearts, love one another in deed and word, and inward thoughts. For when I stood before my father, I would speak peaceably about Joseph, but when I went out, the spirit of hatred darkened my mind and aroused my soul to kill him. Love one another from the heart, therefore if anyone sins against you, speak to him in peace. Expel the venom of hatred, and do not harbor deceit in your heart. If anyone confesses and repents, forgive him. But if he deny it, do not get into a passion with him, lest catching the poison from you he takes to swearing, and so you would be sinning doubly. In a dispute, do not let an outsider hear your secrets, since out of hatred for you he may become your enemy and commit a great sin against you. He may talk to you frequently, but treacherously, or be much concerned with you, but for an evil end. Even if he denies it and acts disgracefully out of a sense of guilt, be quiet and do not become upset, for he who denies may repent and avoid offending you again. Indeed, he will honor you, will respect you, and be at peace. But even if he is devoid of shame and persists in his wickedness, forgive him from the heart and leave vengeance to Elohim. Så de här böckerna, de här 12 testamenten förklarar var och ens problem med synd som de hade i sina liv. Hat, avund, sexuella drifter och så vidare. Så ja. Nu kommer vi till en intressant, kanske, vers 19. You shall keep my statutes. You shall not let any cattle gender with a diverse kind. You shall not sow your field with mingled seed. Neither shall a garment mingle of linen and woolen come upon you. Så det börjar med att säga att du ska hålla mina stadgar. Du ska inte låta någon din boskap blanda sig med en annan sort, kan man väl säga. Och du ska inte så ditt fält med blandade sid. Och vad talas det om? Får vi inte så morötter och tomater, morötter och potatis i samma blomsterlåda, i samma träback? Och det här att man inte får blanda djur, och åsnan är en blandning av djur till exempel, och det är ju fullt av i Bibeln. Och även om man tänker att man inte ska så, vi kan inte så potatis och morötter i samma. Det är en sak, men sen kan man ju också kolla på, ska man inte blanda ihop så att det blir en helt ny frukt till exempel. Så om vi kollar på jordgubben, vad jag förstår, så är inte det
Det är egentligen en blandning av olika arter. Jordgubben såg inte ut så från början. Och jag har hittat en del andra också. Broccoli också tydligen. En mix av blomkål. Banan skulle heller inte vara original om man säger. Och det finns fler. Och om jag säger rätt nu är det charonfrukt som Israel tror jag har blandat tomat och någon annan frukt som har korsats då liksom. Är det där man inte ska man inte äta sånt? Ska man inte blanda det? Och om vi kollar på kläder, neither shall a garment mingle of, här står det linen och woolen, så här ska du inte blanda ett klädesplagg med linne och ull. Det ska du inte ha på dig. Och får vi inte bära sådana kläder då? För det första är det ju kläder de här blandningarna kommer vi inte stöta på i affären direkt. Utan vi har ju bomull och plast istället. Men får man inte blanda sådana? Vad vill Gud egentligen med det här? Vad gör vi med det här? Jag menar, ska vi bara strunta i den? Om vi kikar i den här Septuagint, den här grekiska, när det översattes till grekiska, så står det så här: You shall observe my law. You shall not let any cattle gender with one of a different kind, and you shall not sow your vineyard with different seed, and you shall not put upon yourself a mingled garment woven of two materials. Så här säger inte ordagrant linne och ull, utan du ska inte ha olika material. Så majoriteten av våra kläder har ju bomull och plast i sig. Ska man inte ha sådana kläder på sig? Man kan ju djupdyka i linne. Det är någonting Bibeln talar om, linnekläder. Han ska klä oss i linne. Tydligen så ska linne ha en viss typ av frekvens som är bra för oss. Och när man blandar det så tar det ut sig själv så att det annulleras. Att det ska ha en helande frekvens med 100% linne. Är det det som sägs? Ska vi bara bära 100% linne? Hur är det med 100% bomull då? Är det okej? Och sen så har vi andra aspekter också, att när man blandar vissa sorter så tenderar de att gå sönder eller bli noppiga liksom och fula och så här. Och Fadern säger när de vandrade i öknen under hela tiden där så gick inte kläderna sönder, står det. Berodde det på att de hade 100%? Som sagt, man kan ju, det är intressant att diskutera och vända och vrida på vad är det som talas om. Istället för att bara slå bort det liksom och nej men det var knasigt eller det gäller inte längre eller ja. En annan ytterligare sak också, att linne och ull var prästens kläder och att det är bara prästerna som skulle ha. Samma ser vi med oljan som prästerna skulle ha, det fick inte någon annan använda. Men som mycket annat också så tänker jag att det är inte bara en fysisk aspekt, utan det är det här att du inte ska blanda
Du kan inte ha foten i världen och foten i himlen, om man säger det så. Första Korint 10. You cannot drink the cup of Yahweh and the cup of devils. You cannot be partakers of Yahweh's table and of the table of devils. Så du kan inte vara en del av både. Helt enkelt, blanda inte. Och hur är det då med traditioner egentligen? Högtider och traditioner, de är ju högst blandade. Det är hedniska högtider blandat med vad man säger, sanning, ordet Jesus. Sen kanske jag har svårt att hitta att det skulle vara att ordet uppmanar till att man ska hålla jul och sådär. Eller världens högtider. Så jag kanske skulle se att det är två världsliga högtider man håller. Men ja, ni förstår vad jag menar. Vad var det här vi skulle läsa? Jeremia 7. The word that came to Jeremiah from Yahweh saying, stand in the gate of Yahweh's house and proclaim there this word and say, hear the word of Yahweh, all you of Judah that enters in these gates to worship Yahweh. Thus says Yahweh of hosts, Sabaoth, the Elohim of Israel, amend your ways and your doings, and I will cause you to dwell in this place. Trust you not in lying words, saying, the temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord are these. For if you thoroughly amend your ways and your doings, if you thoroughly execute judgment between a man and his neighbor. Så inte bara, men vi har det här, vi har templet, vi har det här, Herren är med oss. Vi har korset i flaggan. Så därför är det så bra för oss och därför ska det se ut så här och så vidare. Nej. Amend your ways and your doings. If you thoroughly execute judgment between a man and his neighbor, if you oppress not the stranger, the fatherless and the wise, and the widow, and shed not innocent blood in this place, neither walk after other Elohims, to your hurt. To your hurt. Precis. Inte hålla på med, som vi läste, andra gudars högtider. Then I will cause you to dwell in this place, in the land that I gave to your fathers forever and ever. Behold, you trust in lying words that cannot profit. Will you steal, murder, and commit adultery, and swear falsely, and burn incense to Baal, and walk after other Elohims, whom you know not, and come and stand before me in this house, which is called by my name, and say, we are delivered to do all these abominations? Precis. In this house, which is called by my name, because become a den of robbers in your eyes. Behold, even I have seen it, says Yahweh. But go you now unto my place, that which was in Shiloh, where I set my name at the first, and see what I did to you for the wickedness of my people Israel. And now, because you have done all these works, says Yahweh, and I spake unto you, rising up early and speaking, but you heard not, and I called you, but you answered not. Therefore will I do unto this house, which is called by my name, wherein you trust, and unto the place which I gave to you and your father, as have done to Shiloh. And I will cast you out of my sight, as I have cast you out all your brethren, even the whole seed of Ephraim. Så ja, det jag tror det talas om, att inte ha, blanda inte världens, blanda inte in världen. Vi är kallade att komma ut ifrån henne, som det står i Uppenbarelseboken, skökans system.
vers 20. And whosoever lies carnally with a woman that is a bondmaid betrothed to an husband, and not at all redeemed, nor freedom given her, she shall be scourged, they shall be put to death, because she was not free. Ja, jag har inte något att tillägga, men vi kommer till några fler här sen. And he shall bring his trespass offering unto Yahweh, unto the door of the tabernacle of the congregation, even a ram for a trespass offering. And the priest shall make an atonement for him with a ram of the trespass offering before Yahweh for his sin which he has done, and the sin which he has done shall be forgiven him. And when you shall come into the land, and shall have planted all manner of trees for food, then you shall count the fruit thereof as uncircumcised. 3 years shall it be as uncircumcised unto you, it shall not be eaten of. Det här tycker jag är ganska intressant. Frukten ansågs oomskuren. Vad ska man säga? Inte blottad. Kanske fel ord att säga, men du skulle inte äta av den. Och jag tänker med Passover så skulle inte en oomskuren ta del av Passover lammet där. Och vad ska man säga? Jag tänker mer så här att man lär vara helhjärtat inställd på det på något sätt. Men också det här symboliken, kan man säga så, med träd och vänta i 3 år. Och vi jämförs ju med träd och att vi bringar frukt. Och våran frukt kanske inte är godtagbar egentligen efter 3 år. Först efter 3 år så kan du äta den. Avvakta 3 år och se vart leder den här personens undervisning, eller liksom, ni förstår. Vi ska se vad jag hade för referens här. Oj. Jesaja 61. To appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they might be called trees of righteousness, the planting of Yahweh, that he might be glorified. Och fortsättningsvis. But you shall be named the priest of Yahweh, men shall call you the ministers of Elohim. You shall eat the riches of the Gentiles, and their glory shall you boast yourself. In their glory shall you boast yourself. For your shame you shall have double, and for confusion they shall rejoice in their portions. Therefore in their land they shall possess the double, everlasting joy shall be unto them. For I, Yahweh, love judgment, I hate robbery for burnt offering, and I will direct their works in truth, and I will make an everlasting covenant with them. And their seed shall be known among the Gentiles, and their offsprings among the people. All that see them shall acknowledge them, and they are the seed which Yahweh has blessed. Lukas 13. He spake also this parable. A certain man had a fig tree planted in his vineyard, and he came and sought fruit therein, and found none.
Then said he unto the dresser of the vineyard, Behold, these 3 years I came seeking fruit on this fig tree, and find none. Cut it down. Why cumbereth it the ground? And he answering said unto him, Lord, let it alone this year also, till I shall dig about it and dung it. And if it bear fruit, well, and if it not, then after that you shall cut it down. Så om det inte bär frukt här efter 3 år, så försök 1 år till. Händer inget då, hugg ner det. Matteus 3. And now also the axe is laid unto the root of the trees. Therefore every tree which bringeth not forth good fruit is cut down and cast into the fire. Johannes 15. I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that bears not fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he purges it, that it may bring forth more fruit. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine. Han är vinstocken, han är ordet, om vi är kvar i ordet. No more can you, except you abide in me. I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I am him, the same brings forth much fruit. For without me you cannot do nothing. If a man abide not in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my word abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that you bear much fruit. So shall you be my disciples. As the Father has loved me, so have I loved you. Continue in my love. If you keep my commandments, you shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments, and abide in his love. These things have I spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full. Galaterbrevet 1. But when it pleased Elohim, who separated me from my mother's womb and called me by his grace to reveal his Son in me, that I might preach him among the heathen, immediately I conferred not with flesh and blood, neither went I up to Jerusalem to them which were apostles before me. Det här är Paulus då. But I went into Arabia and returned again unto Damascus. Then after 3 years I went up to Jerusalem to see Peter, and abode with him 15 days. But another of the apostles saw I none, save James, the Lord's brother. Så Paulus väntade i 3 år innan han gick och sökte apostlarna. Så det är möjligt att han, alltså det här är efter hans händelse med Jesus, Jehusha. Så gick han inte direkt och liksom började undervisa, utan han följde Torah egentligen. Efter 3 år så var hans frukt mogen. Jag tycker det är jätteintressant, och Fadern har öppnat upp mina ögon för det här också. Det här, jag fick bara en syn av det när det gällde min familjs vandring i det här också. I att börja hålla hans högtider och följa hans vägar. Att det tar
de första frukterna som kommer ut, de första åren, andra året, de är som de är. Sen blir de bättre. Ja. Om man håller sig till hans ord som är kravet, som Messias säger. Nu ska vi se, nu tappar jag bort mig. Vers 24. Just det. But in the 4th year all the fruit thereof shall be holy to praise. But in the 4th year all the fruit thereof shall be holy to praise Yahweh withal. And in the 5th year shall you eat the fruit thereof, that it may yield unto you the increase thereof. I am Yahweh your Elohim. You shall not eat anything with the blood, neither shall you use enchantment, nor observe times. Nu hoppar vi in på ett annat område. Återigen ska vi inte äta blod. Och inte använda enchantment. Om vi tittar på enchantment, det här har vi stött på tidigare. To practice divination. Ja, ni förstår vad det innebär. Och det här är ju våra filmer och underhållning som går ut till barnen. Från dag 1 ska ju vara någon gyllene sten eller någon magisk så här eller superkrafter av något slag och så vidare. Någon form av enchantment. Hela tiden är det som pushas till våra barn. Om vi tittar på nästa då. Inte observers of time. Practice soothsaying. Observers of time. Spiritism, magic, witchcraft. Det är ju egentligen samma sak som förra. Så det handlar ju inte om att du inte ska hålla koll på faderns högtider och nymåne och så vidare som man säger. Det är inte det han talar om. Här har vi också en intressant vers 27. You shall not round the corners of your heads, neither shall you mar the corners of your beard. Så det här är judarna har ju såna här korkskruvar som jag inte tror det talas om, men att man inte skulle, får man inte klippa sig då? Får man inte klippa håret här vid sidan? Och får man inte klippa skägget då? Om vi kikar på, jag ska stänga ner lite. Om vi kollar på ordet här, round the corners. Compass, go around. Men så står det också destroy. Alltså to strike off skin. Så vi kommer vidare på nästa här också. Ja, men här, destroy, kill används det också. Att det här egentligen handlar om, precis som med kläderna där, med att man inte skulle blanda kläder, att det var prästerna hade en viss klädestyp, och det här handlar om att man inte ska göra som nästa vers säger. You shall not make any cuttings in your flesh for the dead, nor print any marks upon you. I am Yahweh. Så de som har scholars, vad säger man?
som har tittat på det här. Om det är rätt eller fel, avgör själv. Ta det till fadern. Men att det pratar om traditioner som nationerna gjorde där då. Att man skar sig, man skadade sig, man gjorde saker med sitt hår och sitt skägg. Och även att man ristade in saker i kroppen då. För de döda och så vidare. Och en del tolkar det här som att man inte ska tatuera sig. Och det är ju... Nej, man kanske inte ska göra det. Har man gjort det så har man ju gjort det liksom. Men alla gör ju fel och gjort är gjort på ett sätt. Men om man kanske inte ska fortsätta med det. Man kanske ska... Man lär ju... Vi är ju templet på ett sätt. Så man lär ju ändå vara noga. Man lär kanske inte fortsätta göra. Men vad man har gjort tidigare, det har man ju gjort liksom. Ja. Do not prostitute your daughter to cause her to be a whore, lest the land fall into whoredom, and the land become full of wickedness. You shall keep my Sabbaths and reverence my sanctuary. I am Yahweh. Jag hade inte den uppe där. Hålla sabbaten. Men inte bara hålla. You shall keep. Shamar. Keep, observe, heed. Preserve, beware. To keep, to guard, observe, give heed. Så ni ska guard min sabbat. Ni gör den inte bara, alltså håll fast vid den. Propagera för den, kan man säga så. Ja. Jag pausar lite där så ska jag göra ordning lite. Vers 31. Regard not them that have familiar spirits, neither seek after wizards to be defiled by them. I am Yahweh your Elohim. Och det kan ju låta självklart, nej, men vi ska inte hålla på med sånt här liksom. Jag vet inte hur det, kan vi identifiera hur det tar sig uttryck idag? Wizards, familiar spirits. Vi kan läsa i Jesaja 8. Bind up the testimony, seal the law among my disciples, and I will wait upon Yahweh, that hideth his face from the house of Jacob. And I will look for him. Behold, I and the children whom Yahweh has given me are for signs and for wonders in Israel from Yahweh Sabaoth, which dwells in Mount Zion. And when they shall say unto you, seek unto them that have familiar spirits, and unto wizards that peep, and that mutter, should not a people seek unto their Elohim, for the living to the dead? To the law and to the testimony, if they speak not according to his word, it is because there is no light in them. Men ja, vi kanske inte blev så mycket klokare på det jag ville ändå ta upp med det här. Regard not them that have familiar spirit. Så att man inte blir defiled with them. Och som det står här. To the law and to the testimony. If they speak not according to his word, it is because there is no light in them. Så den som inte håller sig till ordet har ju inget ljus i sig. Och jag tänker,
ja, men ska man se allt i världen som dåligt då? Kanske inte, men vi lär inte ha ett behov av att rådfråga världen egentligen på diverse områden. Media, nyheter, kunskap och så vidare. För att kunna avgöra vad som är familiar spirits där, om man inte följer Toran. You shall rise up before the hoary herd and honor the face of the old man and fear your Elohim. I am Yahweh. Så hedra den äldre. Sirak 8. Do not disdain a man when he is old, for some of us are growing old. What an attractive thing is judgment in gray-haired men, and for the ages to possess good counsel. How attractive is wisdom in the aged, and understanding and counsel in honorable men. Rich experience is the crown of the aged, and their boast is the fear of Yahweh. Första Timoteus 5. Do not rebuke an older man, but exhort him as you would a father. Treat younger men like brothers, older women like mothers, younger women like sisters in all purity. Första Petrus 5. Likewise, you that are younger, be subjected to the elders. Clothe yourself, all of you, with humility toward one another. For God opposes the proud, but gives grace to the humble. Sirak 3. O son, help your father in old age. Ursäkta. O son, help your father in old age, and do not grieve him as long as he lives. Even if he is lacking in understanding, show forbearance in all your strength. Do not despise him. For kindness to a father will not be forgotten, and against your sins it will be credited to you. In the day of your affliction it will be remembered in your favor. As frost in fair weather, your sins will melt away. Den där läste vi förut också. Vers 33. And if a stranger sojourn with you in the land, you shall not vex him. Och det har vi också flera exempel på, att ta hand om främlingen. Vi kan läsa i Book of Jasher för att ta någonting annat än Bibeln. Handlar om Abraham då. And Abraham planted a large grove in Beersheba. Så jag läser rätt. Ja. And made to it 4 gates facing the 4 sides of the earth. And he planted a vineyard in it, so that if a traveler came to Abraham, he entered any gate which was in the road, and remained there, and ate and drank, and satisfied himself, and then departed. For the house of Abraham was always upon the sons of men that passed and repassed, who came daily to eat and drink in the house of Abraham. And any man who had hunger and came to Abraham's house, Abraham would give him bread, that he might eat and drink and be satisfied. And anyone that came naked to his house, he would clothe with garments as he might choose, and give him silver and gold, and make known to him Yahweh who had created him in the earth. This did Abraham all his life. Så Abraham tog hand om främlingen. But the stranger that dwells with you shall be unto you as one born among you, and you shall love him as yourself,
for you were strangers in the land of Egypt. I am Yahweh your Elohim. You shall do no unrighteousness in judgment, in meat yard, in weight, or in measure. Så lite av samma vi har läst. Men det här kanske är affärsverksamhet. Just balance, just weight, a just ephah, and a just hin shall you have. I am Yahweh your Elohim, which brought you out of the land of Egypt. Therefore shall you observe my statutes, and all my judgment, and do them. I am Yahweh. Det var kapitel 19. Som sagt, vi stannar nästan på alla verser och kollar på liknande kapitel. Så vi fortsätter med kapitel 20, och jag tror att det kanske är några avstickare. Men den går ganska snabbt att läsa igenom. Ja, kapitel 20 då. Jag tänker att jag läser den ganska snabbt bara. Så, för det är lite upprepning på det vi har läst tidigare. Jag har väl någon avstickare. And Yahweh spoke to Moses, saying, Again you shall say to the children of Israel, whoever he be of the children of Israel, or of the stranger that sojourn in Israel, that give any of his seed unto Molech, he shall surely be put to death. The people of the land shall stone him with stones. And I will set my face against that man, and I will cut him off from among his people, because he has given his seed unto Moloch, to defile my sanctuary, and to profane my holy name. And if the people of the land do any ways hide their eyes from the man, when he gives his seed unto Moloch, and kill him not, then I will set my face against that man, and against his family, and I will cut him off, and all that go a-whoring after him, to commit whoredom with Moloch from among the people. Så det som jag läst, om man inte tar itu med det, om man inte tillrättavisar det, så kommer man inte undan för det. And the soul that turns after such as have familiar spirit, and of the wizards, and go a-whoring after them, I will even set my face against that soul, and I will cut him off from among the people. Sanctify yourself therefore, and be holy, for I am Yahweh your Elohim. Och psalm 119. Wherewithal shall a young man cleanse his way? By taking heed thereto, according to your word. So be holy. And you shall keep my statutes and do them. I am Yahweh which sanctifies you. For every one that curses his father or his mother shall be surely put to death. He has cursed his father or his mother. His blood shall be upon him. And the man that commits adultery with another man's wife, even he that commits adultery with his neighbor's wife, the adulterer and the adulteress shall surely be put to death. And the man that lies with his father's wife has uncovered his father's nakedness. Both of them shall surely be put to death. Their blood shall be upon them. And if a man lie with his daughter-in-law, both of them shall surely be put to death. They have wrought confusion, their blood shall be upon them. If a man also lie with mankind, as he lies with woman, both of them have committed an abomination, and they shall surely be put to death. Their blood shall be upon them. And if a man takes a wife and her mother, it is wickedness, and they shall be burned with fire, both he and they, that there be no wickedness among you. And if a man lie with a beast, he shall surely be put to death, and you shall slay the beast. And if a woman approach unto a beast, and lie down on thereto, you shall kill the woman and the beast. They shall surely be put to death, their blood shall be upon them. And if a man shall take his sister, his father's daughter, or his mother's daughter, and see her nakedness, and she sees his nakedness,
it is a wicked thing, and they shall be cut off in the sight of their people. He has uncovered his sister's nakedness, he shall bear his iniquity. And if a man shall lie with a woman, having her sickness, and shall uncover her nakedness, he has discovered her fountain, and she has uncovered the fountain of her blood, and both of them shall be cut off from among the people. And you shall not uncover the nakedness of your mother's sister, nor of your father's sister, for he uncovered his near kin, they shall bear their iniquity. And if a man shall lie with his uncle's wife, he has uncovered his uncle's nakedness, they shall bear their sin, they shall die childless. And if a man shall take his brother's wife, it is an unclean thing, he has uncovered his brother's nakedness, they shall be childless. You shall therefore keep all my statutes and all my judgment, and do them, that the land which I bring you to dwell therein spew you not out. And you shall not walk in the manner of the nations which I cast out before you, for they committed all these things, and therefore I abhor them. But I have said unto you, you shall inherit this land, and I will give it unto you to possess it, a land that flows with milk and honey. I am Yahweh your Elohim, which have separated you from other people. You shall therefore put difference between clean beasts and unclean, and between unclean fowls and clean, and you shall not make your soul abominable by beasts or fowl, or by any manner of living thing that creeps on the ground, which I have separated from you as unclean. And you shall be holy unto me, for I am Yahweh, for I Yahweh am holy, and have severed you from other people, that you should be mine. A man also, or a woman that has a familiar spirit, or that is a wizard, shall surely be put to death. They shall stone them with stones, their blood shall be upon them. Och vi kan bara avsluta med att vi ska inte gå runt och stena häxor och så vidare. Och varför inte det här? Vi befinner oss inte i den här nationen. Vi är splittrade nu. För då... Vi har ju Daniel till exempel. När han var i Babylon så gjorde de ju inte det här. Det var ju fullt av sådana människor där. Wizards och så vidare. Så... Ja, jag stannar där. Jag tror det blev en väldigt lång Torah portion den här gången. Men jag hoppas att det ändå har varit till någon välsignelse, att ni har lyckats sett någonting nytt, att Fadern har öppnat era ögon för några av de här sakerna. Att det inte bara är, men det här är några gamla regler som inte är applicerbara idag. Jag tror att de mycket väl kan vara applicerbara. Så vi stannar där, så fortsätter vi nästa vecka. Shalom.